Jag kom på att jag inte har gjort någon wrap-up för september. Och nu är det typ den 8 eller 9 oktober idag. Så att, jag tänker att vi lär ju göra en sån helt enkelt. Jag tog fram böckerna som jag har läst i september. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stycken. Så jag tänker att vi kör direkt. Första boken som jag ska prata om är Good at Games av Jill Mansell. Den här fick 3 stjärnor av mig. Av dem, nu har jag läst 4 böcker av den här författaren och det här är den sämsta som jag har läst. Jag vet inte, den var liksom så här lite jobbig typ. Alltså den handlar om en tjej som är tillsammans med en kille och sen så händer det grejer som gör att han blir värsta media. Det blir värsta media-hyping kring honom och sen typ utpressar de varandra och så... Jag vet inte, och hon är typ kär i hans kompis eller hans bror tror jag till och med att det var. Ja, jag vet inte, jag fick ingen feeling för den här. Och jag brukar ändå tycka om hennes böcker. Jag har älskat de andra 3 fast de också har varit liksom så här klyschig feel good. Så jag fick ingen feeling alls för den här. Jag blev väldigt provocerad av att det i väldigt många tillfällen det var ganska mycket hundar med. Vilket inte var det som provocerade mig, utan det som provocerade mig var att de hela tiden gav sina hundar choklad. Typ såhär, de lockade in sina hundar i bilen med typ Snickers, de fick Maltesers. Och jag bara, alltså ursäkta mig, men hundar är allergiska mot choklad. Det är giftigt för dem, liksom. Research. Så att det provocerade mig, vilket, ja, jag vet inte. Och det störde mig redan lite av storyn. Så provocerade det mig att det verkligen på många, många ställen så fick hundarna choklad. Och jag vet inte om det är jag som liksom... I helt lost, men jag är ganska säker på att choklad är giftigt för hundar. Så att jag vet inte. Det kändes inte så genomtänkt. Den kändes inte så välarbetad som hennes andra böcker. Och jag fick inte alls någon feeling för karaktärerna. Så att nej, den fick ändå 3 stjärnor. Vilket jag tycker ändå nu så här efterhand kanske är lite generöst. Men ja, jag kommer läsa flera av hennes böcker för att jag har älskat de andra 3. Jag tror bara att det här var en miss helt enkelt för mig. En ny lott. Nästa bok som jag läste var Happily Ever After av Harriet Evans. Den här har jag haft i min bokhylla i typ 5 år. Mer faktiskt. 27 år typ. Utan att läsa den. Fick feeling och tog upp den. Trodde att det skulle vara en sån här easy breezy feel good. Det var det ju inte. Eller det var det också. Men handlade väldigt mycket om bokbranschen. Vilket var lite kul. Så vi följer med en tjej som heter Eleanor B. Som jobbar inom bokpublicering på olika sätt. Vi får följa med henne och hennes kärleksliv och hennes historia. Den var djupare än vad jag hade förväntat mig. Men den var lite seg. Ska jag erkänna. Det var inte en sån här, oh, jag måste läsa nästa kapitel. Utan det tog ganska lång tid att ta sig igenom den här. Vilket tog ner på betyget. Storyn i sig var bra, men den var lite seg. På grund av det så fick den också 3 stjärnor av mig. Sen har jag också läst A Court of Thorns and Roses av Sarah J. Maas. Jag har nu påbörjat den här serien. Hittills inte blown away, ska jag säga. Jag vet inte om det är för att jag lyssnade på ljudboken av den här. Och att det tog väldigt, väldigt lång tid för mig att ens bry mig om karaktärerna. Framåt slutet på boken så var jag ändå så här lite involverad och så. Men 2/3 så tror jag inte att jag brydde mig alls om vad som hände eller om karaktärerna. Jag fick liksom ingen connection så med dem. Jag kommer absolut att fortsätta på serien för jag tyckte om slutet. Och mot slutet som sagt så kände jag mig involverad mer. Så jag kommer absolut att fortsätta. Och många säger ju att andra boken är bättre. Så att det ska jag göra. Den här fick 3 stjärnor också. En okej start på en ny serie. Jag var ju, tyckte ju att första Throne of Glass-boken var mycket bättre än jag tyckte att den här var. Så att vi får se. Men om ni inte vet vad det här är för bok så är det första boken i en ny serie av Sarah J. Maas. Eller ny serie, det är det väl inte. Men det är första boken i en serie. Det här är en retelling på Beauty and the Beast. Skönheten och odjuret på svenska. Som handlar mycket om feer och såna saker. I alla fall. 3 stjärnor fick den av mig. Sen hann jag också med att läsa 3 av böckerna från bokmässan. Nu i
september. Jag läste dem faktiskt samma dag som jag köpte dem. Så de här har ni redan sett. Så de två första är Darth Vader och son och Vaders lilla prinsessa. Båda de här fick 4 stjärnor av mig. Tyckte att de var riktigt underhållande. Det är ju verkligen bara så här. Alltså, visar en sida. Det är verkligen bara så här roliga illustrationer och situationer där Vader liksom uppfostrar och tar hand om sina barn. Så att jag tyckte att de var väldigt roliga, väldigt underhållande och fina. Så de fick 4 stjärnor styck av mig. Den tredje boken som jag läste, som jag köpte bokmässan, var Vi kommer snart hem igen av Jessica Babonde och Peter Bergting. Det här är också en grafisk novell som handlar om andra världskriget. Det är 6 olika historier som utspelar sig under andra världskriget. Och det är ju sanna berättelser och det känns ju alltid så himla skumt att sätta betyg på den här typen av historier när det verkligen är någon som berättar sitt livsöde och vad de har varit tvungna att gå med om. Eller gå igenom liksom och vara med om. Så att det känns lite fel att sätta betyg på den här typen av böcker. Men jag satte officiellt betyg på Goodreads som 4 stjärnor. För att den var väldigt fin. Och väldigt gripande. Speciellt eftersom man liksom vet att det som står är på riktigt. Så att den rekommenderar jag starkt om ni inte har läst den. Sen läste jag också Ett jävla solsken av Fatima Bremer. Som är en biografi om Ester Blenda Nordström. Det här är väl egentligen inte riktigt kanske den storyn som skulle ha lockat mig att läsas. Men jag ville vara med på tåget för att alla läste den här. Så att jag läste den. Jag tyckte faktiskt att den var bra. Och jag vet inte varför det inte är riktigt min typ av story egentligen. För jag tycker om självbiografier. Men jag har inte varit så lockad av den här. Det är lika med den här Bränna alla mina brev av Schulman. Känns det som att jag borde ha läst. Men jag känner mig verkligen inte så sugen. Men det kommer nog att hända ändå för att jag vill vara med på tåget. Och så kände jag lite med den här. Jag läste den. Tyckte att den var riktigt bra. Inte så att jag bara, shit, wow, vilken bok. Men helt klart underhållande, jag tyckte att det var väldigt intressant att få veta mer om henne och hur det var att vara liksom kvinnlig journalist i början på 1900-talet. Hur mycket hon fick kämpa och hur mycket hon valde att gå sin egen väg. Tyckte att det var intressant, den fick 4 stjärnor av mig. Men kanske inte så här, alltså det saknades den här wow-känslan för att det skulle bli 5 stjärnor. Men jag tyckte absolut att den var bra. Jag läste också en diktsamling den här månaden och det var Autopsy av Dante Collins. Det här är en diktsamling som handlar väldigt mycket om Dante, som jag vet inte om det är en tjej eller en kille. Inte för att det spelar någon jäkla roll överhuvudtaget, men jag vet inte om jag ska benämna det. Det är en kille. Den här handlar i alla fall väldigt mycket om hans mamma när hon gick bort. Om liksom vetskapen av att vara sjuk och vetskapen av att gå bort och sorgen efteråt och hur man hanterar det. Den handlar väldigt mycket om det. Jag tyckte att den var väldigt fin. Den fick också 4 stjärnor av mig. Markerade lite citat och så. Så den tyckte jag om. Den sista boken som jag läste i september var Tunnel of Bones av Victoria Schwab. Jag liksom trodde att jag redan hade pratat om den här. Men det kanske var i en bokhall. I alla fall så har jag läst den här månaden. Jag läste den direkt när den kom ut. Det är ju uppföljaren till City of Ghosts. Tänkte säga City of Bones, men det är nog typ Cassandra Clare. City of Ghosts. Som, det är ju då en liten serie som är middle grade klassad. Som handlar om en tjej som heter Cassidy. Och hon kan helt enkelt se och känna spöken. Så vi får följa med henne. Hennes föräldrar åker runt till olika platser som är så här världens mest hemsökta platser och spelar in ett tv-program. Hon följer dem med. Vilket blir väldigt intressant dynamik då med tanke på att hon kan se, prata med, känna spöken och så vidare. Så vi får följa med henne och på hennes äventyr. Den här utspelar sig i Paris, väldigt mycket i katakomberna. Så att det var väldigt intressant och
Jag visste inte så mycket om katakomberna innan, ska jag faktiskt erkänna. Så att för mig var det väldigt lärorikt också, vilket alltid är kul när man läser. Så att jag gillade den här, jag älskar Victoria Schwab, det vet ni ju redan. Inte min favoritbok av henne, men absolut riktigt bra. Så att den fick 4 stjärnor också. Det är alltså de 9 böckerna som jag läste i september. Jag jobbar för fullt på läsningen i oktober och hoppas på att få mycket läst nu också. Jag älskar verkligen slutet på året. Det känns som att jag alltid läser mest så här på hösten och vintern. För att jag tycker att det är så himla mysigt att sitta in och läsa. Så här, tända lite ljus, krypa ner i soffan och börja läsa. Ni får i alla fall ha det så bra. Så ses vi när vi ses.